Välkommen till en ny video som heter Annan utforska 90GQ Open del 2. Hoppas att den heter. Annars hade det inte varit så fint. Men i alla fall, vi ska kolla igenom 90GQ parkour-världen då. kommer nog bli en ganska kort video för att det finns inte så mycket att visa här. Det är liksom, de har inga hemligheter här som man kan avslöja. Eller typ visa upp då som de har byggt eller någonting, utan det är helt nytt så här då. Men i alla fall de, jag tänkte eftersom att för att dra ut på tiden lite då, eftersom att vi inte har så mycket att visa, tänkte att jag tänkte köra lite parkours. Då jag tänkte börja med att visa den här grejen här borta. Oj, lag. Men i alla fall den här har de byggt då. Det var inte så länge sedan de byggde den. Vet inte riktigt. I alla fall så kan man flyga den här och sen kommer man hit, så tänker man. Så liksom. Nej, vänta lite. Kan jag inte hoppa härifrån och dit och ta mig ut typ och springa runt här? Testar. Vi kan testa även härifrån, för man kan hoppa därifrån. Kolla, det går inte eftersom att de har gjort en grej med Worldguard, eller vad det heter. Så jag gör så här med stegar, så de sitter i vägen, men det ser man från den här sidan att det är stegar eller något annat, förutom när man kommer nära. Så ser man, kan man ta dem så. Det är lite tråkigt. I alla fall, det här är då, som ni vet, den här mörka grejen här då. Och han kom på ett fusk till den här. Det är att de har lite där. Man ser som i den här. Nu ska jag visa här i videon. Jag kommer sätta igång brightness för er. Hoppas jag att jag gjorde det, för annars blir det väldigt dumt. Annars får jag be att få ursäkta. I alla fall så kommer man in hit ju, och då är det liksom jättemörkt, och så ska man försöka hoppa, men man ser ju ingenting. Men jag ser någonting ju nu. Jo, det beror på att vissa skärmar, de flesta skärmar man har, en skärm då, de har oftast inbyggt så man kan ändra hur bilden ser ut, brightnessen och så, och då kan man höja den jättemycket och se allting. Så och då tänkte de inte, men då liksom, om man klarar det här så kommer man upp hit, så ger de en 50 poäng för det. Och den här är ganska svår, för det är mörkret så här också, men om man har sån här brightness och man är bra på parkour, så är det inte så svårt att fixa den. Ska vi se. Ursäkta mig, jag ska bara ändra tillbaka min ljusgrej så jag inte blir helt förblindad. Men kan man bara göra det, så kan man 50-50-50, får man nya 50 poäng hela tiden. Då. Jag tänkte att vi kunde. Oj, ursäkta mig. Jag är lite trött. Här då, den här parkouren då. Eller det är den. Okej, ett snyggt typ som de har gjort en. Men här då är en utegrej som man kan köra. Och det ser man inte här att det stoppar, men man. Då kommer man här, så tänker man, man kommer här. Och tänker man, frihet! Då ska man, och så nej. Då ska man hit och så. Kommer upp hit, sen så, och sen så. Och sen, så. Och så missar jag. Men, ja, skitsamma. Kommer man dit och så ser det lite roligt ut här. Nej, det var bara där borta de hade sett så. Då kan man hoppa omkring här och så. Hmm.
det var synd. Men ja. Jag tänkte att vi kör en ganska enkel. Vad står den här på? Medium. Vi kan alltid försöka. Men jag är inte jättebra på parkour typ. Så jag kan försöka medium, men jag vet inte om jag kommer klara den. Det är den stora frågan. Okej, jag kan ju klara den, fast ser ni, jag måste göra så här att jag fuskar lite grann. Att jag till exempel gör så, och sen gör så, och sen gör så här. Jag hoppas i alla fall att ni ska gilla videon, och om inte, jag har i alla fall gjort ett intro om jag inte redan har berättat det. Jag hoppas att ni såg det i början. Det var inte så himla bra, men jag gjorde mitt bästa. Som sagt, jag har spelat in den här videon 3 gånger, så jag vet varken in eller ut, eller vet varken vad jag har sagt eller vad jag inte har sagt. Så jag säger i alla fall en gång till att jag har gjort ett intro, och det blev inte så strykt, men jag har i alla fall gjort det. Så det känns bra att jag har gjort det själv, för då känns det mer så här, ja, bra liksom, jag har gjort det. Och så, än om man har tagit någon annans till exempel. Så. Så. Jag sök på det här, så jag skiter i det. Gilla gärna videon också, och dela den, och om ni är schyssta och snälla så kan ni gärna dela min kanal och säga till andra att ni borde kolla in den här killen, han verkar bra. Om ni är riktigt schyssta då, så kan ni göra det, för jag känner jag skulle uppskatta det riktigt mycket. Skulle jag göra. Se. Har jag klarat den här parkouren? Och sen som sagt, jag har gjort ett outro också, om jag inte redan har sagt det. Typ också. Inte heller jättesnyggt, men som sagt, jag är inte bra på att göra sådana grejer. Men som sagt, ändå att jag har gjort det själv, och då känns det bra. Ska vi se. Jag orkar inte köra den här parkouren. Ja, men i alla fall, det fanns liksom inte så mycket att visa i den här videon. De här andra virusarna framöver som är på den andra, förmodligen kommer jag köra många ihop. Är det någonting? Salami. Det är gott. Jag tror i alla fall att det står det. Säker. I alla fall, vad pratar jag om? Jag minns inte vad jag pratar om. Men i alla fall, hoppas ni gillar videon, delar, och jag säger det väldigt mycket, har jag märkt nu. Jo, just det. Det var det om andra videos. Jag kommer förmodligen sätta ihop videos senare. För att de blir annars för korta. För det finns vissa världar som inte ens... det finns att visa, fast det är så pass litet, så jag vill ju ändå visa det, men som man kan liksom inte bara, nu har vi sett upp det här, och så laddar man upp det, så är det typ bara 1 minut, det är ju inget roligt. Men i alla fall, det var allt för denna videon, så hoppas att vi ses i nästa video. Hejdå!